Jag får sätta visningar där. Lisa, om du har kul mage, då är jag nog tjockast på den här jorden. Om du har kul mage, då är jag fetast på den här jorden. Är det något mer som ska göras på motorn? Det behöver man inte göra. Det går nu. En hacka. Ja, jag har... Nu spelar jag bara in. Och sen trycker jag en pizza 3 gånger om dagen. Där. Kolla vad vackert. Oj! Vad gör du? Så är väl? Jättefint. Vi borde få pengar för vi... Varför det? För att...